mycket viktigt andra mål den gången. Gjorde två mål också mot Mika i förra kvalomgången. Laget från Armenien. Henrik Larsson naturligtvis en av nyckelfigurerna för Helsingborg och en av huvudpersonerna ikväll. FC Zestafoni ställer upp med följande lag. Inte så många bekanta namn gissar jag för de flesta av er. Mamaladze i mål. Den fyrbackslinjen sen med Lobsanzidze, Oniani, Kirishili, Eliava. Även här ett ganska rakt 4-4-2-spel med Grigalashvili, Daushvili, Irakli och Aptsiauri på topp. Och längst fram Galashvili och Dvali, Jabba Dvali. Intressant eftersom han var den första att göra tre mål i en och samma match i det här nya upplägget av vad som var UEFA-cupen förra säsongen, vad som är Europa League den här säsongen. Dvali hämtad från moldaviska ligan till Zestafoni som har ganska många nyförvärv inför den här säsongen och som är överlag ett ungt lag. Åldersmässigt alltså, dessutom är klubben väldigt ung, bildades så sent som 2004. Hannes Kasik klädd i mörkgrått i afton. Ska skipa rättvisa de här båda lagen emellan. Hannes Kasik från Estland, precis som resten av domarteamet. En kille att hålla ögonen på, nummer 11 alltså, i Zestafoni. Annars har de ju Alex Benashvili också, tröja nummer 7. Som hoppar in från bänken och gör mål i snart sagt varenda match han är med i. Vi får säkert se honom här i andra halvlek också, sista halvtimmen. Eller så. Hemmalaget Helsingborg rött, gästande FCZ i vitt och svart. Från Georgien alltså. Klubben har funnits i sin nuvarande form sedan hösten 2004. Ganska bra liv på hemmaklacken som ni hör. Tränare Bosse Nilsson, Helsingborgs tränare, har varnat lite inför, ja, dels inför dubbelmötet men också inför den här matchen, trots 2-1 seger på bortaplan senast, att det här är ett bättre lag än vad många tror. För Per Hansson som plockar upp den här bollen. Start av Zestafoni som hållit i bollen mer eller mindre hela tiden så här långt, inledande 2 minuterna. Helsingborg har inte kommit någonstans direkt. Kanske ännu en målchans här, nej.
mycket på ungdomsfotbollen. Tillstymmelsen till ordnat passningsspel egentligen ifrån Helsingborgs sida när Langgren försöker hitta upp med bollen. Arne Holgersson, enda ändringen i startelvan jämfört med det senaste mötet mot Georgierna. Jag tror att det var där med Tambura fick ett gult kort i den matchen och är avstängd ikväll. Dele, bollen ut över linjen. Får jobba ordentligt för att vara först på den bollen. Hakar i varandra och det blir en boll för Per Hansson att ta hand om det där till slut. Ja, långt ifrån fullsatt på Olympia, men som sagt, det är bra fart på klacken i bortre kurvan. Sett från där jag står. Här är Henrik Larsson. Smart passning kort i sidled och så första avslutet mot mål. Inte helt oävet, men ändå någon meter utanför eller så. Det är vi Mamaladze stolpe. Segrande lag i det här dubbelmötet väntar resa till Bosnien eller Slovenien. Den matchen pågår mellan Spartak Trnava och FK Sarajevo. Sarajevo vann hemmamötet där med 1-0. Det står just nu 1-0 till Spartak Trnava i returen halvvägs in i den andra halvleken. Så det är förlängningsläget där just nu mellan de två lagen, kan vara intressant att veta. Makondele får frisparken emot. Lantz. Vågat, men läckert. Nere i mitt försvaret. Helsingborg som fått ordning på passningsspelet nu senaste 4-5 minuterna. Efter att ha varit hårt ansatt i början av matchen.
Bosse Nilsson. Som sagt, varnat för FC Sestaponi, men också sagt, och det är bara hålla med om att det är ett lag som Helsingborg normalt ska slå, ta sig förbi i en sån här kvalrunda. Han är FC Zetas tränare också. Nej, inte glöm. Ja, det är ett bra skott. Första hörnan i matchen i Helsingborgs. Kanske att dra till från distans, låga skott i den här matchen. Det är vått i gräset. Första HIF-hörna mot bortestolpen. Larsson nickar in i mitten. Där var det många spelare. Det var ett svart strumpat ben som fick undan bollen. Högre inläggning en gång i Mamalats ut och missar. Och här har vi hörna nummer två. Ja, ett jätteläge för Kristoffer Andersson vid bortestolpen. Men vad gör Sorab Mamalatsi? Den här håller inte. Faktiskt gjort två landskamper för Georgien Mamalatsi. Men de gjorde han 2004. Med de där ingriparna kan man förstå att det inte är aktuellt just nu. Kanske. Här andra hörnan. Liknande variant men för nära mål den här gången. Larsson, mycket bra passning till Makondele som stannar upp och halkar till lite grann i gräset. Där ner till Hansson i mål. Från Joel Ekstrand nu florerar rykten som vi väl får ta med ett par grabbnävar salt kanske om Kievo vad gäller extra. Ja, man vet aldrig. Här är Makondele till Henrik Larsson. Så spelar vidare ut på kanten för Jönsson att springa på. En fin glidtackling. Och så kommer löpningarna från anfallarna bakom Wahlstedt. För extra att ta hand om istället. Ja, ett bra tryck i det skottet till slut. Efter fint kombinationsspel. Riktigt läckert. Det är Dvalli som sätter bollen tillbaka ut på kanten. Och som sagt, en skön träff han får där Gellarsvili. Gellarsvili som gjorde två mål när Sestaponi slog Lisburn från Nordirland på bortaplan. Första matchen där, det är ett rekordlag det här som Helsingborg möter. Dels Dvalis tre mål då, den första att göra tre mål i den här nya turneringsformen. Dessutom 6-0 på hemmaplan mot Lisburn, det är den största segern i en enskild match. Och sammanlagt 11-1 mot Lisburn i kvalomgången. Det är också det största segermarginalen så här långt i den här turneringsformen. Helsingborg gick ut via 3-1 hemma och 1-1 borta mot Mika vidare till det här dubbelmötet. Ja, det är ett ganska bra passningsspel de visar upp. Även ett par giftiga kombinationer anfallsmässigt. Sestaponi, svag punkt så här långt känns ju som målvakten Mamalatsi.
Grishely. Iliava. Makondele som tagit plats mer centralt inför att möta boll. Misslyckad passning från VD Makondele. Jönsson fick med sig bollen i första steget, men sen blev det för trångt. Nilsson stötte fram upp med bollen bara. Helsingborg får den fast där uppe. En gång Makondele som smugit in centralt. Men som inlägget. Ganska många rödtröjor där inne. Henrik Larsson var närmast. Bollen är inte riktigt i närheten ändå av Helsingborgs kaptenen. Med tröja nummer 17. Här är råk av igen. Gelashvili mot Holgersson. Och frispark för Gelashvili. Grigalashvili har joggat ut från sin högerkant till vänsterkanten för att stå här. Frisparken inåtskruvad. Henrik Larsson undan. Tillbaka rakt ut mot Grigalashvili som väntar ut bollen till ett inkast. På efterkälken efter det där inkastet när Gelashvili sätter fart rakt fram. Kommer du vinken Gelashvili, har Dvalio att sikta på där inne. Vågar själv in sen Gelashvili. Gelashvili, hur något kommer han? Han kommer till ett skottläge i alla fall. Sestafoni behåller bollen i alla fall. Sätt på offensiv plan halva stundtals. Sen på defensiv plan halva då, bara för att jag säger så. Niani tror jag det var så skickar ut bollen rätt ut över linjen. Georgi Gegushatse heter han. Killen som nyss var i bild. Tränaren för sista fall. Bildades 2004, har varit just bakom toppen i tabellen, i ligatabellen. Däremot gått bra i kuppen, varit i fyra raka finaler, vunnit den senaste upplagan av georgiska kuppen. Ändå kört mycket nytt. Den där killen som ni såg nyss, Dvali, är ny tillsammans med anfallspars kollegan Gelashvili. Aptiauri som finns med, Grigalashvili, Eliana, Uniani, Kidicheli och målvakten Mamaladze är nyförvärv samtliga inför den här säsongen.
haft så många tävlingsmatcher på sig att lära känna varandra heller. Ständigt på språng där uppe. Intressant att se hans rörelsemönster. Han tar sig ofta ner för att distansera sig ett par meter ifrån oftast Marcus Nilsson som han har närmat sig. Ibland Ekstrand. Tar några meter och sen kommer rycket för att få upp farten förbi mittbackarna. Som här till exempel med passningarna dröjer eller uteblir. Rasmus Jönsson. Tagning fick aldrig riktigt upp farten, jagades i kapp av Börsvili. Ja, det är styrt gjort, håller den bollen i spel. Kommer inlägget mot Larsson och Niani undan. Ska snett bakåt mot Larsson som kom i ett fint läge. Som får vända upp i lugn och ro. Kristoffer Andersson utvändigt. Henrik Larsson med i mitten. Får vänta på det här inlägget som väl kommer nu. Fyra Helsingborgsspelare i straffområdet. Ingen för riktigt grepp om bollen. Kristoffer Andersson eller Rasmus Jönsson. Augustsson sätter hög press uppe vid hörnflaggan. Får i förlängningen med sig ett inkast. Thank you.
sig Gelasvili in i mitten. Dvali finns också där för en kompispassning i midjehöjd. Fin vändning med boll. Hade skottläge för ett ögonblick. Kommer det här istället ta slut. Fastan på Wahlstedt. Larsson. Trampas, hakas lite bort ifrån och får med sig frispark. Unian. Som inte nådde upp i den här kampen. Jönsson. Makondele. Ja, skickar fötter på Makondele. Hon väger några kilo för lätt i den här kampen däremot. Eliava långt där uppe, men det verkar inte som det var någon som var riktigt intresserad av att ta emot det inlägget som skulle komma. Larsson finns centralt, Jönsson är ute på kanten. Makondele smyger in i straffområdet nu också på andra kanten. Han skulle ha stannat kvar längre ut på kanten, då hade den där passningen varit perfekt. Ja, det är en härlig lirare, nummer 9 i sista fåning. Så här långt, Nikolas Gelasvili. Här är han igen, oroad. Sanitze. Skickar bollen långt ut på Eliava. Ali nickar ner. Sanitze. Ja, det är ett hyfsat inlägg. Och här kommer skottläget till slut. Tiauri. Kristoffer Andersson lugnar ner. Holgersson. Andersson. Holgersson hängde med i en löpning. Och en passningsskugga hela vägen. Sestafoni som måste agera i den här matchen. Måste göra två mål. Minst för att ta sig vidare. Ett Helsingborgs mål förändrar inte så mycket egentligen. Titta här, här kanske kommer ett ledningsmål för FC Sestafoni. Visst gör det det. I den 29:e minuten så har vi borta ledning på Olympia. Och visst är det killen vi snackade om inför matchen. Dvali. Jabba Dvali. Den enda som gjort tre mål i en och samma match så här långt. Den enda som gjort mål på Olympia ikväll. Och visst har vi en bortaklack på plats också. Abdali stark i närkampen. Fin bollmottagning. Låter sig inte stressat. Vet precis var han ska placera in bollen. Efter passningen från Grigalashvili. 29:e minuten. 0-1. Och mer tillspetsat läge, för nu är det bara ett Sestafoni mål som behövs för att slå ut Helsingborg, och det vore en missräkning. En ordentlig sådan, särskilt med tanke på resultatet på bortaplan i första matchen. Come on!
Sanidze, Makondele och Wahlstedt på sig nu, får vända om. Atsiauris boll in i straffområdet, men nickar snabbt ut igen. Ja, det är med svenska ögon lite oroande matchbild just nu, även efter målet. Det är Staffoni som har fortsatt trycka på, har ganska mycket boll på offensiv planhalva och ser sällan stressat ut. Det finns ofta en tanke bakom passningarna och löpningarna. Just han rätt i sin förvarning, Bosse Nilsson. Det här är ett bra lag. Målskytten Dvali. Åh, där sitter tvåan också! I den 32:a minuten. Och jösses, vilket skott han får på. Nikolas Gelashvili. Ja, här satt jag och yra om att det kändes ganska lugnt för Helsingborg eftersom Sestafoni var tvungen att göra hela två mål. Jag sa bara pang och smack, och så hade de gjort de där två. Titta på Gelashvili, och vilken lirare det här är. Vilken lirare det här är. Han har sprungit runt Wahlstedt några gånger ute på högerkanten. Flyttar över på vänster, traskar inåt i plan och trycker upp bollen i krysset. Ja, nästan i alla fall. En halv meter under detsamma. Och det är perfekt glid, tacklingsväder och även bra väder för att göra Anja Perssons Sälen. Titta här då. Ja, han hade koll på den. Mamma Ladse. Misslyckat inlägg som höll på att bli en hyfsad lobb. Jaha, då var det upp till Helsingborg då helt plötsligt att hitta på någonting i den här matchen. Jönsson får två halvchanser. Ingen riktig träff någon gång. Ja, det blir en frispark av det där till slut. Lantz hänger i och hänger i. Grigalashvili som såg ut att ha sumpat läget när han väntade så där länge med passningen. Men får betalt i form av en frispark, alltså den estländska domaren Hannes Kasik. Ja, vi såg ju Gelashvili dundra in en boll. Det var inte riktigt från den där distansen. Men nästan. Nike Aptiauri, nummer 18. Det är han som lyfter bollen mot stolpen och Per Hansson är där, men det blir ändå en hörna för FCZ. Prefixen ger ju associationer till ett lag som inte riktigt hade de här fotbollskvaliteterna som Sestafoni har. Känns lite stressat, lite oroligt i Helsingborgs försvar. Jag undrar på det efter den här båda kallduscharna. Ett baklängesmål till och då är läget riktigt jobbigt. Helt plötsligt. Nu vet resultatet 1-2. Tar oss till en förlängning och eventuellt straffar. Vad blir det för färg på det där kortet? Det är frågan. Det blir bara ett gult. Jag använder ordet bara.
Murtas Daoudchvili hoppar, plöjer in i lands och får ju faktiskt skäll av sina lagkamrater till och med. Ja, det där är otäckt. Inte bara armbågen utan även landningen lands. I det närmaste handlöst. Vi stannar nere med händerna, men han tar ju inte emot sig. Han slår ju huvudet rätt ner i gräset när han landar. Jag hoppas verkligen att lands är okej. Okay. Det där känns ju som en hjärnskakning annars. Gånger två kanske till och med. Jag undrar hur det är med lands. Han klappas om och reser sig upp och grinar lite illa och ser ut att vara ganska alert på blicken. Den är mörk bort mot Daoudchvili. Ja, lands är en tuffing, men det där vet katten om man kan fortsätta spela efter. När det är hjärnskakning, lite mindre form av hjärnskakning, inte säkert att man känner det själv alldeles i början. Det kommer yrsel och illamående efter en stund. Han ser ut att vara okej, lands, som sagt. Jag står här nedanför mig och dricker lite vatten. Men ja, vi får väl se inom kort hur det gick med honom. Det var en otäck smäll. Och Daoudchvili ska vara nöjd att han bara fick ett gult för den. Jönsson då. Spelet igång igen. Rasmus Jönsson vrider och vänder men springer också ut med bollen över linjen. Närkamp med Kidekeli. Och Lantz applåderas in på planen igen. Ja, det är en kämpe som sagt. En tuffing. Och hoppas att han och Helsingborgs lägret inte gör någonting överilat nu. Att han är helt okej efter den där smällen. Henrik Larsson. Jönsson är där. Mamma Lads undan med bollen. Hjälpligt i alla fall. Han kan ta både tanken och få bollen så där högt upp i luften från Larsson. Makondele. Langgren. Holgersson. Får springa 30-40 meter. Här kommer inlägget. Langgren. Ekstrand. Nilsson. Ingen annan. Wahlstedt. Där är Ekstrand där. Passning av Andersson ut på kanten. Och här kommer tredje Helsingborgshörnan. När vi har verkat 39 minuter. Och det står 0-2 på Olympia. Och därmed sammanlagt 3-2 för Sestafoni. Det är hemmahörnan, slås långt. Larsson nickar in mot mitten. Det är samma variant som i de två andra från andra hållet tidigare i matchen. Samma tanke i alla fall. Marcus Lantz. Ja, lita på att han är sugen på nummer 8 Daoudchvili när det kommer en närkamp. Mot han den här gången. Det var Abtiauri han fick på fall. Med en skön glidtackling lands. Vi väntar med spänning på nästa närkamp med Daoudchvili. Snett inåt bakåt. Inga problem för Helsingborg att freda sig mot den passningen. Makondele som rensar ut i mitt inkast.
Stafoni förberett sig väl för den här matchen. Kom redan i tisdags till Sverige och Helsingborg. Har tränat två kvällar i rad. Vid matchtid, avsparkstid. Inget ovanligt, inget konstigt, men det är ändå, tyder ändå på professionalism i klubben. Man vill att göra det för att få in spelarna i rätt tid på dygnet så att säga, när det är dags för avspark. Titta på Gelashvili som kommer förbi en gång till. Förbi Lantz i alla fall. Blir liggande sen efter den sammanstötningen. Ja, han får benet, knät upp mot ansiktet, mot läppen, och det är faktiskt blodvite på Gelashvili. 0-2-skytten från den 32:a minuten. Närbild på Lantz, men det var inte han som var skyldig den här gången. Holgersson. Fint passningsspel. Lyftningen från Holgersson rinner ut över linjen och så är publiken upprörd eftersom Gelashvili traskar ut på planen på eget bevåg utan har blivit inminkad av domare Kasik. Den publiken vädrar missnöje med Andreas Landgren. På väg bort från Helsingborg. Som du säkert känner till för att pröva lyckan i Italien. Makondele fångar upp den här felpassningen. Sätter bollen på djupet mot Larsson istället för att gå på eget avslut. Jag gillar inte Henrik Larsson. Tid att slå in. Helsingborgsspelarna, de som finns där inne, det var Larsson och Makondele den här gången, hinner stå och trampa otåligt några gånger. Larsson uppe. Lantz. Larsson är inte riktigt med på den lyftningen. En minuts tilläggstid är vad som återstår av den första halvleken. Gelashvili inne i spel igen, som ni märker, får frisparken med sig mot Wahlstedt. Som haft en jobbig resa mot Nikolos Gelashvili, 23-åringen, som gjorde 0-2-målet. Ett av alla nyförvärv. Atsiauri lägger frisparken kort. Mer intresserad av att få den här tilläggsminuten att gå kanske, Sestafoni. Än att riskera en kontring emot sig. Han går på avslut. Tuffa glidtacklingar. Han kommer kanske i läge för 0-3 istället. Ah. Den här bollen rann ifrån Gelashvili. Per Hansson ute. 20 sekunder då för Helsingborg att skapa någonting inför pausvilan. Holgersson har spelat upp bollen längs kanten. Henrik Larsson in mot Jönsson. Och Makondele. Makondele skjuter över. Nej, det där håller inte. Henrik Larsson, fantastiskt inspel mot Jönsson som slänger sig fram.
Och Makondele, vilket läge, måste träffa mål ur den positionen. Men skjuter över och vi har 0-2 efter den första halvleken alltså på Olympia mellan Helsingborgs IF och gästande FC Sestafoni. Målskytt i 29:e minuten Jabadvali och i 32:a Nikolos Gelashvili. De båda målfarliga anfallarna i Sestafoni är de som har visat upp sig också. Dessutom minns vi brutal tackling från Daushvili på Marcus Lantz. Ett gult kort där för Daushvili och Lantz kom in i spel igen. Såg obehagligt ut. Publiken på väg ut för att köpa korv. Vad ni gör under de närmaste minuterna lägger jag mig faktiskt inte i. Bara ni är med oss igen när vi är tillbaka från Helsingborg.
halvtidspaus i Helsingborg under en vacker och numera regnfri himmel också. Minsan, FC Sestafoni genom Dvali och Gelashvili i matchminut 29 respektive 32. Granna mål var det framförallt Gelashvilis 2-0 mål någon halv meter under krysset via stolpen in förbi Hansson. Två kallduschar för Helsingborg, och Sestafoni har faktiskt varit laget som styrt och ställt nere på planen. Även om Helsingborg har skapat ett par riktigt bra lägen, allra senast Makondele bara sekunder ifrån paus. Vilan var det. Ett byte ska göras, får vi höra nu också när vi kommer tillbaka i paus här. Skulason ska in istället för Langgren på mittfältet för Helsingborg, som också har Patronen, Sundin, Bergholtz, Jakob och Liverstam tillsammans med Salmark Daniel Andersson att tillgå. Erik Sundin är ju ett offensivt alternativ också, som jag antar att vi får se vad det lider om Helsingborg behöver göra mål. Och det behöver man göra i nuläget. Det står alltså 0-2 här, sammanlagt 3-2 för Sestafoni. Vi väntar med spänning på den andra halvleken. Det ska bli intressant det här. Vi är snart tillbaka igen.
Ja, det är ju inte direkt utsålt under tak. I Helsingborg leder FC Sestafonen med 2-0 efter den första halvleken. Spelarna på väg ut till den andra. Här är det mungipor upp. Och ett och annat moderiktigt plagg om man är fotbollssupporter. Såg ni där också till höger bild kanske. Helsingborg först ut på planen, ivriga att sätta igång. Halvlek nummer 2 och här kommer då Skulason som jag var inne på. Vi tittade in här som hastigast under pausvilan in i spel istället för Andreas Landgren. Och Marcus Lantz finns alltså med även när andra halvlek startar och då litar vi på honom och på det medicinska teamet som att han är helt återställd. Ja, här väntas det. På mål. Ett Helsingborg-mål i det här läget tar oss till förlängning och eventuellt straffar. Så tillvida att inte Sestafoni hittar på ytterligare fuffens. Målen av Jabad Vali i den 29:e minuten och av Nikolos Kelashvili i den 32:a. Det bästa läget för Helsingborg hade René Makondele på tilläggstid i den första halvleken. Ett inlägg från Henrik Larsson som Rasmus Jönsson inte nådde. Damp istället ner på Makondele som tog emot, la upp bollen för sig själv och sköt över från 5-6 meter ungefär. Jag har fått publiksiffran också. 2580 är det som tittar på. Och det är för mig alltjämt en båt att både inhemskt och europeisk cup skulle inte locka fler åskådare i Sverige. Det är ju Sestafoni, inget lag som drar publik direkt. Men jag tycker inte det har med saken att göra. Helsingborg är det väl som ska dra publik på Olympia. Inget annat lag heller. Nog om detta. Har ni 2-0-skytten Gelashvili i närkamp med Marcus Nilsson. Jag ska säga det också att det är klart vilket lag som står som motståndare för segraren i det här dubbelmötet. Det blir FK Sarajevo som vann hemmamötet mot Spartak Trnava med 1-0 och som ikväll kvitterade i den 88:e minuten till 1-1 på bortaplan och således går vidare med 2-1. FK Sarajevo alltså väntar härnäst. 30 juli respektive 6 augusti spelas de två matcherna.
Därmed inte klart vilka som börjar hemma borta. Det skulle ha varit borta match från början i första mötet för segraren i det här mötet. Men det är två lag. Sarajevo. De vill inte ha hemma match på för båda två på samma dag. UEFA kan man förstå. Sestafoni började skicka in bollar bakom Berhan som var ju att det var borta som var tvungen att göra någonting, hitta på någonting, stå för kreativiteten. Det är ju tvärtom, det är Helsingborg som måste hitta på någonting, som måste föra spelet. Och här nedanför mig så haltar Henrik Larsson betänkligt. Dessutom har vi bristning kanske baksida lår eller vad det som händer i den där situationen. Han ligger kvar där i alla fall. Daushvili tar upp sig mot baksidan direkt då, så det ja, nej, han reser sig nu. Ser ganska kry ut. Där tänkte jag säga det där blir utbyte direkt, men lite kylspray så. En klapp på axeln. Daushvili, den enda varnade spelaren. Kan vara värt att minna också resten av matchen. Mikas Daushvili efter en brutal tackling. Kenny Pavey-style på Marcus Lantz. Ja, han jagar ut igen. Daushvili. Mikas Daushvili. 20 år gammal. Tre landskamper för sitt Georgien. Det är många i den här startelvan som har gjort några stycken landskamper. Och framförallt ett gäng som gjort U21 landskamper. För Georgien. Holgersson får tillbaka bollen. Lite taffligt inlägg. Och Gelashvili kan sätta fart, men Per Hansson är ute. Offside. På det där ikväll, Makondele. Brottas. Tar livtag. Max vingar. Holgersson får sig en rejäl glidtackling och blir liggande kvar. Publiken uppror vill se ytterligare kort på ännu en Georgier. Det är väl Grigalashvili som utnyttjar underlaget. Nej, det var Aptiauri. Ingen annan. Nike Aptiauri. Men han varnar då. Domare Hannes Kask. Här är Grigalashvili. Når inte fram med passning mot nummer 9, Gelashvili den gången. Ja, offensivt sett har Helsingborg framförallt Erik Sundin på bänken. Jag tillgår. Det ska göras mål framåt så han lär väl komma in
Det är oroväckande för er för att det sitter en kille på Sestafonis bänk vid namn Alex Benashvili. Som i sin roll som inhoppare i det här laget öser in mål så här långt i Europa League. Två mot Lisbon som inhoppare och mot Helsingborg i första matchen som inhoppare. Makondele, ja, inte långt ifrån att den passningen faktiskt letar sig fram över Jönssons gässa. Ut till Andersson på andra kant. Ställs till startelvan, målvakten Mamma Ladze med sina 26 år. Bara nyss varnade Aptiauri som är äldre. Den här passningen är bra mot Kristoffer Andersson som ändå får problem att ta ner bollen. Holgersson. Ja, det där var bortslarvat anfall för Helsingborg. Kristoffer Andersson tog en ganska tidig löpning ut på den här kanten och väntade på den långa crossbollen. När den väl kom så ser ni på den här reprisbilden att han inte riktigt får kontroll på bollen. Och sen slår ju Holgersson bort inlägget totalt. Jauri avväpnas och knuffas som kull sen av Holgersson. Det var han som fick en rejäl tackling för en stund sen. Här får han sen en liten pratstund också med Hannes Kasi. Här frispark för Helsingborg naturligtvis när Irakli hakar upp Andersson. Holgersson. Ja. Fint slag i mål, många HIF är inne i straffområdet så det är trots det nära att ett georgiskt ben styr den här bollen i eget mål. Visst, Henke Larsson var med VM 94, han vet hur frisparkarna ska slås. Det är inte riktigt så. Där avståndet. Brolin och gänget. Kristoffer Andersson med hörnan. Mamma Lads är ute på vift. Kommer också en signal från domare Kask. Han vill göra hörnorna från andra hållet, Kristoffer Andersson. Slog ju en direkt i mål mot Gävle senast i Allsvenskan. Under bollen över linjen, det rådde ju redan med den saken. Elfsborg är vidare.
spelade 0-0 ikväll borta mot Halladas, vann ju hemma med 3-0. Och Europa League följer ni i den här kanalen under säsongen, torsdagskvällar. Med jämna mellanrum, fantastiskt upplägg faktiskt på den här turneringen nu på de torsdagskvällarna, med två matcher som följer efter varandra. Så boka inte in några släktmiddagar och sånt om nu inte hela släkten är fotbollsintresserad på torsdagar i höst, utan att kolla tv-tablon först. Här är Gelashvili in i straffområdet, ner mot kortlinjen, snubblar på bollen mer eller mindre till slut. Hoppar en skula som. Jönsson fångar upp efter slarvigt passningsspel, får bollen igen här kanske Jönsson, nej, rinner ifrån honom lite sur att mamma lats ut och ja, vad han nu gör, inte helt säker om bollen mamma lats. Det är den där killen däremot, Skelarsvili fastnar på Holgersson den gången, härlig lyftning fram mot Jönsson, nu då Larsson tvåa in i nästa situation. En halvtimme kvar. Ett Helsingborg-mål tar oss till förlängning. Och ni kan ju det här, laget. Om nu Sestafoni skulle göra ett till, då måste Helsingborg i fatt. 2-3 håller inte. Kristoffer Andersson, nej, fastnar på vägen fram på Eliava. Valli jagar efter. Nilsson Ekstrand sett som är ganska hård press, vilket märks där. Men både Valli och Gelashvili går fram. Här kommer Sestafoni i en riktigt bra kontring. Hansson räddar. Och sen då? Bollen via Wahlstedt ut till en hörna. Ja, där fick ni prov på vassheten i kontringsspelet från Sestafoni också. Som man ju med gott samvete kan ägna sig åt nu. Sista halvtimmen. Aptiauri får ingen riktig tyngd i skottet. Även om det var välriktat, en fin räddning av Hansson också. Och lurigt med skott längs marken överhuvudtaget i det här underlaget. Tagit sig dit ut nu Aptiauri för att slå hörnan. Främre stolpen, bollen kvar i straffområdet och så ut till Aptiauri som är offside.
Byter på gång i Helsingborg. Vid nästa spelavbrott kanske. Erik Sundin på väg in istället för René Makondele. Dvali. Jabba Dvali. Härlig glidtackling av Marcus Nilsson. Men ni hör ju på publiken vilka förväntningar. Så fort Helsingborg vinner boll på mittplan. Kristoffer Andersson in med bollen i straffområdet. Ut till ett inkast. Jönsson. Fin vändning. Får inte till inlägget. Jabba Dvali bara nickskarvar vidare bollen därifrån. Erik Sundin, som ju var en stor match efter senast vi visade Helsingborg i den här kanalen. Nämligen i Svenska Kuppen, borta mot Syrianska. Och då blev det ju förlängning i den matchen. Se om Erik Sundin fixar en förlängning här också ikväll. Tar initialt plats högt upp i planen, är det så att Helsingborg går över till någon form av 4-3-3 här. Ska se vad som händer mer exakt. Först tittar vi på det här gula kortet som delas ut till Irakli efter den tacklingen på Skulason. Ja, just nu ser det ut som att Sundin blir forward och Rasmus Jönsson blir mittfältare, men vi ska avvakta den här fasta situationen och se när det blir mer vanligt spel. Exakt hur Bosse Nilsson har tänkt sig det här. Sundin kan ju fungera både som ytter i 4-4-2, 4-3-3 eller som anfallare. Mamaladze funkar bäst som målvakt, i alla fall när han får använda händerna. Ja, vad säger ni om den mottagningen då? Nikolas Gelashvili. Han kommer inte spela den här klubben länge. Han har inte gjort det. Ny förvärv för säsong, 23 år gammal. Jabba Dvali. Han fick aldrig riktigt sätta fart där. Han får en frispark emot sig, Dvali. En av de äldre i laget med sina 24. Här har vi Henrik Larsson, han är ytterligare några år äldre än 24. Faktiskt. Det är svårt att tro ibland, men så är det. Försökte klackskarva den här bollen framåt Sundin. Och visst är det så att Sundin tagit anfallsposition och Rasmus Jönsson blivit yttermittfältare. Inga tveksamheter eller den saken längre. Här är Sundin till Jönsson. Larsson finns där framme, men den passningen hamnade någonstans för brant för Sundin och för kort för Larsson.
Andersson, Larsson, och så försökte Kristoffer Andersson hitta Sundin i mitten, och det gick ju inte alls som ni såg. Det känns stressat i Helsingborg. Ingen harmoni riktigt. Det är klart, man är på väg ut ur Europa League efter att ha vunnit med 2-1 på bortaplan. Klart att det är sådana känslor som sprids, men det känns som lite sådana här sista minuterna stress redan nu, och det är faktiskt en halvlek kvar. Och allt som behövs är ett mål för att ta det här till en förlängning. Någon riktigt vassa lägen har uteblivit så här långt. Det är fortfarande Makondele som är målsumpare nummer ett. Det är sin grova miss i slutet av första halvlek. Där. Hon var ganska högt uppe med fötterna båda två, både han och Arias. Tar sig borta klacken, säger Torn också. Sitter strax snett nedanför mig, och jag vet inte om man kan prata med klack egentligen, men de är ett gäng. Med vita matchtröjor. Och vit-röda georgiska flaggor. Här är en bra boll för Larsson. Mamalats utanför sitt straffområde. Först på bollen, vad gör han? Han väntar in bollen, kyligt. Jönsson, Sundin skarvar mot Larsson. Kan det bli åka av igen? Gelashvili. Han får inkast med sig till slut. 20 minuter plus tilläggstid. Frispark i ett ypperligt läge för Testafoni. När Joel Ekstrand kliver upp på Irakli. Och visst, inget att snacka om när man ser den där reprisen. Det är en stämpling på Irakli. Naturligtvis inte ha mindre ont i 2-0-ledning. Det ser ut som han var på väg att sätta sig, ställa sig upp för ett tag sedan, men sen kom smärtvågen tydligen. Ja, han haltar betänkligt. Det kan bli ganska jobbiga skador där. Finns ett par ben där i foten. Sparkar han rakt in i Ekstrands sula där. Ja, Irakli haltar av. Vi får se om han kommer tillbaka. Det ser ytterst tveksamt ut just nu i alla fall. Han har duktigt ont och leds av två stycken från Sestafon i teamet. Nu kollar vi på frisparken. Grigalashvili. Hyfsat slagen men över. Inga orosmål där på framför Per Hanssons simmel. Han hade koll på den målbanan. Holgersson.
så kommer ett byte för Sestafoni. Irakli kan inte fortsätta efter den där smällen som föranledde den där frisparken som vi precis så prisbildade av. Irakli ut alltså nummer 10. Och in med trumfkortet. S-et i Gegužadzes träningsjackärm. Alex Benashvili. Sestafoni svar på Ole Gunnar Solskjær om ni så vill. Har han varit så här långt i kvalspelet till Europa League. Och skjuts som inhoppare. Gång efter annan. Född 1989. Gör sin tredje säsong i Sestafoni, som jag annars har värvat duktigt inför i år. Men inte den här killen. Han är inne på sin tredje säsong som sagt. Faktiskt bara gjort 2 ligamål på de 3 tidigare säsongerna. Men som sagt, han är ung, 20 år gammal bara. U21 landslagsman. Och även spelat en landskamp med A-laget Benashvili. 4 minuter i en träningsmatch mot Turkiet. 2007 redan, som 18-åring alltså. Så här finns det talang att plocka av inför framtiden sannolikt. Det finns en hörna för Sestafoni. En tredje för deras del i matchen. Det är en av de 3 hittills varnade spelarna som är ute. Atsauri slår den inåt skruvat. Jätteläge för Helsingborg att ställa om. Det kommer också på bred front. Sundin finns i mitten. Sundin är snabb. Erik Sundin! Ja då, det finns kontringskapacitet även i HF, inte bara i Sestafoni. Sundin här ute nu. Ja, väpnas den gången. Sundin som hunnit med ett par mål i Allsvenskan. Och dessutom blivit hjälte då i cupkvarten mot Syrianska. Det väntar ju semifinal i Svenska cupen för Helsingborg mot Göteborg. Dessutom är man inbegripen i Allsvenska toppstriden. Men här är man nu en kvart ifrån. Inte längre för spela Europa cupspel. Marcus Lantz. Han har bidat sin tid. Men till slut kom vedergällningen på Murtas Daushvili, som ju knockade Lantz ordentligt i den första halvleken. Jag var inne på det då. När kommer närkampen mellan Lantz och Daushvili? Den kom där. Och det är inte minsta snack om att Lantz har full koll på vem det är framför sig. Han ser inte ens bollen. Han bryr sig inte om bollen. Han ska in och trycka till Daushvili. Lantz reste sig på 7 eller 8 och sånt där. Får se om Daushvili reser sig överhuvudtaget. Han ser medtagen ut. Riktigt ordentligt. Jag hoppas att han är okej. Att inte en smäll mot huvudet här. Det var väl det vi befarade med Lantz. Ja, jag förstår att HIF-supportrarna är fantastiskt nöjda med Lantz ingripande där. Men ja, det är tråkigt. Det är nästan barnsligt.
JGM på det sättet. Men som sagt, vi som sitter och tittar på det här och hejar på HF, jag har full förståelse för om ni skrek nöjt där hemma i tv-soffan efter den tacklingen från Lantz. Om det är tråkigt att se sådana hämndaktioner så är det ännu tråkigare att se en kille ligga kvar och se halvdöd ut på en bår och sen springa in igen några sekunder senare. Det är vad som har hänt nu. Murtaz Dautşvili är med på planen igen. Dvali sätter upp på Gelashvili som är offside. Missnöjen sprider sig på läktarplats nu också ordentligt för varje sån felpassning från Helsingborg som försöker hitta fram med finurliga passningar. Vägvinnande nästan varje gång istället för att flytta upp spelet lite grann. Ta sig in på offensiv planhalva. En bit. Även med backlinjen. Hansson. Upp med bollen mot Filma Sundin Larsson. Sundin lite kort i rocken. Den nickduellen med Kidde Kjeli. Ja, de där svarta siffrorna på den vita bakgrunden uppe i hörnet tickar obönhörligt på. Dvali som inledde målskyttet i den här matchen. Och sen lite slarvigt passningsspel på mittplan. Det uppenbarar sig ett läge för HF när hela fem rödtröjade är med. 5-4 läge, för det var bara backlinjen kvar där. Att passera för Helsingborgsspelarna får man inte slarva med passningsspelet på det sättet. Sundin håller bollen i spel. Här kommer inlägget också. Ja, Larsson nästan fri där inne för ett ögonblick. Många HIF-are med. Mamma Ladze, vilken räddning han gör. Ja, lite fart. Lite spets i Helsingborgs anfallsspel. Äntligen Rasmus Jönsson. Men Mamma Ladze täcker av sin första stolpe. Mer Helsingborg då. Flyttar upp i princip hela mittfältet långt upp. Nästan in i straffområdet. Ja, inte alls så pjåkigt. Och vilken inikon han har varit, Erik Sundin. När vänder han bort Kidde Kjeli. Skottet någon meter utanför. Ja, som sagt, bättre med händer än med fötterna, Mamma Ladze. Milt uttryckt. Får han med sig den? Nej, fick han inte. Skåda sånt. Åtta minuter plus tillägg. Som ju lär vara minst tre i den här matchen. Vill inte spela klart ändå. Dautşvili. Smällen från Lantz. Absolut nytt spetsspel där av Marcus Nilsson. Offside.
Bytet ska göras då med 7 minuter kvar. Utgår nummer 8 Murtaz Dautschvili, som utmärkt sig med ett rent påhopp på Marcus Lantz i den första halvleken och genom att få tillbaka samma medicin i den andra halvleken. Det är ju egentligen fyra av två tillfällena vi framförallt har lagt märke till den här killen, som ju inte ser helt pigg ut efter den smällen, det förstår jag. Här kommer in istället nummer 22, Georgi Tiskadia. Georgi som sitter och tittar på det här, så ber jag om ursäkt om inte uttalar riktigt sitter som de ska på alla namn. Ni får glädja er med att ni har resultatet med er istället. Just nu, med 6 minuter kvar. Helsingborg ska då göra sitt tredje byte. Marcus Lantz ut, Marcus Bergholtz in. Holgersson, ja, det är bra vidare nickat av Holgersson. Här då, här kommer läget. Mamma Lantz lämnar retur rakt ut, men Larsson är halvsekunden för sen. Ja, där kom det första riktigt vassa kvittering, eller ja, kvittering är det ju sammanlagt, reducering i den här matchen. Se hur många man lyckas pressa fram under slutminuterna. Titta så nära det. Och där fick jag för att jag har klagat på Mamma Lantz sitt spel med fötterna. Jag sparkar undan bollen framför tårna på Henrik Larsson. En av planens giganter ikväll, om ni frågar mig, Nikolas Gelashvili. Holgersson, ännu en fin skarv, den här gången med höger bredsida. Helsingborg alltså, som för ett par år sedan. Jag ska se vad som händer i det här anfallet. Bollen går aldrig in tillbaka till Larsson i mitten. Där är Bergholtz med en glidtackling. Där avväpnas Benashvili. Han har inte sett mycket av sen han kom in. Sjuan Benashvili. Det finns som en offensiv spets på mittfältet. Här kommer bollen in i straffområdet. Larsson där nickar ner och... Skulason vill ha straff. Publiken vill ha straff. Och Henrik Larsson. Så bra han är i de situationerna. Här kommer fler bollar in i straffområdet. Jönsson! Ah. Jönsson står i bortre delen av straffområdet. Där har ni situationen. Skulason går omkull. Straff eller inte? Ja. Och Niani är där. Skula som blir riktigt tröja, vill han mena. Han hade handen där. Moniani, och han var snabb med att rycka undan den. Här anfaller Rasmus Jönsson längs kanten. Enashvili. Dvali. Dvali är onside. Jabba Dvali. Hade inte styrka att rycka ifrån. Lägger en fin passning istället. Vi
Nu är det bolltransport. 60 meter ungefär. Kristoffer Andersson tillbaka till Holgersson som rullar in i mitten. Bergholtz. Och nu är Helsingborg över med hela laget över mittlinjen. Holgersson viftar ut på kanten. Kommer. HF finner andra bollar. Larsson. Och så kontringsläge åt andra hållet istället. Gelashvili finns med, men Dvali stoppas resolut av Joel Ekstrand. Och som sagt, detta Helsingborg som spöade Heerenveen med 5-1 för ett par år sedan efter att ha torskat borta med 5-3 och som här på Olympia har tagit sig in i Champions League mot självaste Inter. Nu är de på väg ut mot FC Sestafoni från Georgien, bildat 2004. Men inte slut än. Det är 4 minuter kvar eftersom det kommer spelas 3 minuters tilläggstid. Det är matchens fjärde gula kort. Uche Lobsanidze. Fyra gula för Sestafoni. Men också 2 mål för det vitklädda borta laget som nu snart bara har tilläggstiden kvar att freda sig från HIF-attacker, och Helsingborg har ju inte skapat så många målchanser. Larsson hade ju en för ett par minuter sedan när Mamma Latsi fick undan bollen just framför honom. Annars har ju fortfarande Makondele haft den bästa, skulle jag vilja påstå, på tilläggstiden i den första halvleken för Helsingborg. Håller fjärdedomaren upp skylten med en klart lysande trea på. Kunde mycket väl ha varit ytterligare någon tilläggsminut i den här matchen med tanke på att det har varit en del avbrott, så 3 är ju någon slags standard nu för tiden. Jönsson orkar han upp den där sista också. Han pressar fram ett inkast nere vid hörnflaggan. Två minuter av tilläggstiden kvar. 0-2 på resultattavlan. Här är bollen. Det är återigen Skulason som är i slutet av kedjan, så att säga. Det är inte han som är sist på bollen, men det var han som stod där och så när nådde på skarv. Ja, jag har hyllat den här killen några gånger ikväll. Han plockas av nu. Nikolas Gelashvili gjorde 0-2 i den 32:a minuten. Det är ett mål som ser ut att föra FC Sestafoni till vidare kvalspel mot Sarajevo i nästa runda. Där kliver han av. Ersätt av Nika Kvarsvadze. Nilsson upp och vinner nickduell, men får inte bollen riktigt dit han vill. Nu är det dyrt med goda råd för Helsingborg. 40 sekunder kvar. Inte ens bollen på offensiv planhalva. Den är dit förpassad nu av Per Hansson. Fastnade där uppe också Larsson. Ja då, han lyckas med den där passningen också Larsson. Men Jönsson får bollen för långt ifrån sin nästa läge. Inkast med sekunder kvar bara. Hey.
Titta då! Titta då! Titta då! Ja, ni får vänta med att läsa godnattsaga för ungarna där hemma. Joel Ekstrand. När inte Makondele kan, när inte Henrik Larsson kan, när inte Erik Sundin kan, då kan Joel Ekstrand. Och så här gör han. I absolut sista sekunden, i absolut sista sekunden, så skickar Joel Ekstrand in reduceringen i matchen, kvitteringen totalt. Ja, det är makalöst. Helsingborg kanske är på väg att göra det igen. Jag radade ju upp 5-1 Victorian, vändningen mot Heerenveen och bragden mot Inter. Ska väl inte prata om bragd när det handlar om ett möte med Sestafoni. Men jösses. Hon kändes verkligen slagna när 90 minuter hade gått och vi tog oss in på tilläggstid. Det kändes verkligen som att det var över då. Men icke! Joel Ekstrand förlänger den här cupkvällen. Och nu väntar ju ett par minuter när lagen får snacka ihop sig igen. Här råder ingen hemlängtan. Det var så säkra. Inga byten kvar att göra för något av lagen. Sestafoni gjorde ju sitt tredje här i 91:a minuten. Gelashvili gick av. Kvartsvadze kom in. Det är kanske någonting han ångrar nu. Gegushadze, tränaren. Här kommer Joel Ekstrands mål igen. Lundasonen. Framnickad av Henrik Larsson. Vem annars? Det står en representant för klubben FC Sestafoni alldeles bredvid mig här uppe. Kommentatorsläktaren har filmat hela matchen. Han var inte helt nöjd med det 1-2 målet om man säger så. Det var en del stampande och frustrerat gestikulerande invid mig. Jag lugnar ner sig. Ska jag filma förlängningen. Hoppas han har band och batterier så det räcker. Ja, den där riktigt tunga pressen kom ju aldrig från Helsingborg. Och som sagt, särskilt många vassa målchanser hade de inte. Varken nu på slutet eller i hela matchen. Men det räcker med en bra boll in i straffområdet på Henrik Larsson. Han kommer ju frispela någon där inne. Den saken kan man ju lita på. Här blev Joel Ekstra den här gången som ju flyttat upp på slutet och som nu får en egen liten sång och applåder ifrån bortre hörnet där klacken står. Och så tungt det måste kännas för de där killarna. Ni ser, det är en del lite tomma, trötta blickar. Mentalt hade de nog redan tagit sig in för lite segervrål in i omklädningsrummet när den där bollen slogs in och skarvades vidare av Larsson mot Ekstrand. Betydligt piggare i minspel hos Erik Sundin. Det är klart, han har inte spelat hela matchen heller, men det är självklart fördel Helsingborg nu i det mentala spelet i alla fall.
Och så skönt att få returen på hemmaplan i de här lägena. Med en förlängning med publiken i ryggen. Det skiljer en del i rutin de där båda herrarna emellan, Henrik Larsson och Sourab Mammaladze. En riktigt vass chans har han haft, Larsson. Då sparkade en redan liggande Mammaladze undan returen. Där har vi målskytten Joel Ekstrand i bild. FK Sarajevo väntar som sagt på vinnaren i den här matchen. Och vi är igång igen. Ja. Mammaladze, lång utspark mot Dvali. Holgersson. Mammaladze. Henrik Larsson vinner den där bollen på ett ypperligt sätt. Sätter den på Jönsson Sundin. Rasmus Jönsson! Det fanns täckning bakom en utrusande Mammaladze. Men vilket lir. Larsson och Sundin hjälps åt att servera Rasmus Jönsson. Till slut får Uniani undan bollen. Andersson som dräller med bollen. Kontringsläge för Sestafoni. 3-2 läge. Oddvalje där, men Hansson plockar upp bollen till slut. Astridigt för ett ögonblick. Han spelar ingen tid, Hansson. Snabbt ut med bollen till Kristoffer Andersson. Som har Larsson och Sundin att sikta på. Det blev ingen av dem. Det blev Kirishvili.
stoppare för UEF. Marcus Bergholtz får frispark emot sig. Snabbt igång med spelet. Helsingborg på att ställa upp försvaret i muren när Sestafoni rullade igång. Det är nästan inga borta spelare med där uppe i anfallet, men det kommer ändå ett skott mot Hanssons bortre stolpe ifrån Chabad Wall. Som inledde målskyttet i den 29:e matchminuten. Nilsson. Hansson. Sestafoni en gång är på bred front faktiskt, har med sig fyra man på linje i anfallet. Och Hansson får verkligen vara med på noterna här inledningsvis i förlängningen. Grigalashvili. Kamp i bagaget för Georgie. Tre stycken närmare bestämt. Båda tränarna långt ute på gränsen på sitt tekniska område som det heter. Bo Nilsson mest aktiv. Han gick han och satte sig bara för det. Och sen Nilsson. Vilt gestikulerande dessförinnan. Jätteyta här, Eliaba tidigare. Som han stod och viftade och ville ha bollen i. Komsan via Helsingborgs spel. Ja, nu ser det ut som i början av matchen. Inget särskilt uppskruvat tempo och Sestafoni med en hel del bollinnehav. Sundin. Bergholtz bort bollen. Kan straffa sig kanske. Ja. Henrik Larsson får bollen tillbaka av Kristoffer Andersson som återigen får den av Larsson. Har Holgersson utvändigt. Här kommer Holgersson som siktade, letade efter Henrik Larsson in i straffområdet. Titta den hörna. Fjärde matchen för OF. Viken klappar igång. Kristoffer Andersson lyfter högt. Mamma Lantzi boxar undan. Och den nickas tillbaka ut till Kristoffer Andersson. Som tar den in i straffområdet då. På skott nästan. Så kändes det mot främre stolpen. Tog i ordentligt Kristoffer Andersson. Fyra lägger. De anfaller verkligen med stort sett hela laget. Och här är supersubben nummer 7, Benashvili, som jag pratat om från början den här kvällen och som vi knappt sett sedan han byttes in. Men här får han läget. Alex Benashvili i en mycket fin mottagning. Man kommer ur vinkeln lite grann. Länge sedan Sestafoni hade en hörna. Fjärde i matchen. Den 9:e tilläggsminuten. Lyfts mot bortre delen av straffområdet.
Helsingborg backade med hela laget, ställde ingen en bit upp för eventuell kontring. Larsson, bollen ut över linjen och då är det FCZ inkast. Nilsson ute igen. Teknisk område och vinkar upp laget tillsammans med att Per Hansson skickar iväg bollen nyss. Upp med backlinjen, upp med mittfältet kanske framförallt kan jag tänka mig, för det är ganska stor lucka allt som oftast mellan mittfältet och Larsson och Sundin. Larsson sjunker ner ibland för att ha en liten länk däremellan, men när han inte gör det då är det stora ytor. Nu har Larsson ett jätteläge här. Henrik Larsson spelar till Erik Sundin som gör mål! Ja, vad var det jag sa om Sundin? Ett fenomenalt spel hela vägen. Att Henrik Larsson inte ens tittar in i mitten. Han gör ju inte det. Det finns ingen vridning med huvudet där från Henrik Larssons sida. Han vet att Sundin är där inne. Ja, då var det vänt då. Nu ska Sesta få ni. Jaga mål igen. Och man har ju plockat av sin bästa offensiva spelare i den här matchen. Nummer 9. Nikolas Gelashvili tog av honom i näst sista minuten. Taktiskt byte för att få sekunder att gå. Det kan straffa sig. Här är Larsson. Spelar ut bollen till Kristoffer Andersson som drar till. Gelashvili, Dvali. Ja, sådana där passningar kan de ju slå till Per Hansson. Sundin. Får en frispark emot sig till slut. För Andersson alldeles nyss. Det är rätt att skjuta därifrån. Bra läge. Stoppet på Malmbågen en bit också. Inget i paus mot Landgren redan.
Sen... Tvalli där vinner en närkamp, får ingen ordning på passningen. Sesta får ni ändå med bollen. Enarsvili får yta nu. Han satte inte fartlag framåt. Leta skottlägga här istället. Väl ivrig kanske. I det läget i alla fall. Ikläda sig rollen som hjälte. Ja, det var ju ett defensivt byte man gjorde. Sestafoni är det numera 4-5-1 uppställning med Benashvili som offensivspets och lite släpande där bakom Dvali när vi nu har avverkat den första förlängningskvarten. Och det är fördel Erik Sundins Helsingborgs IF. Mjölkkosan på väg vidare ut i Europa kanske. Sarajevo nästa. Skulle man ta sig förbi där så kan ju mjölkkosan bli en kassako också. Akt 4 är det dags för nu i detta drama. Eller akt 6 om ni så vill, om vi räknar in den första matchen också som Helsingborg vann med 2-1 på bortaplan. Här har ni matchens första målskyttebild, nummer 11. Jabba Dvali i den 29:e minuten. Nikolos Gelashvili 0-2 i 32:a. Joel Ekstrand på tilläggstid. 93 minuter hade gått när han stötte in bollen i mål till 1-2. Och sen Erik Sundin i matchminut 100. Ett mål som vad det verkar ser ut att ta Helsingborg vidare ut i Europa. Fältaren när Sundin byttes in i matchen. Och Matondé klev av. Larsson var helt hundra på att han skulle få det inkastet. Fick han inte. Istället är den senast varnade i matchen. Lobsanidze som får ägna sig åt inkastets jävla konst. Får han göra här igen. Dvali kliver in, väntar på den knuffen. Och får den frispark han ska ha. Får han jogga in i straffområdet. Han är den enda som gör det av sista fornispelarna. Nu kommer ett par till vitklädda in. Fem stycken är de sammanlagt när bollen slås mot främre stolpen och rensas undan där av Henrik Larsson. Sundin springer och jagar. Mm.
Wahlstedt. Sanidze. Dykt upp en liten klack på andra sidan, andra hörnet på bortre långsidan. Jag ska inte svära på det, men det är ett par luckor i stora klacken. Så jag vet inte om det är ett gäng som har vandrat över, fått med sig lite folk för att skapa det här svarsramsorna, de båda klackarna emellan nu. För att bara vara 2,500 här så är det bra fart på publiken. Irriterar lite grann. Lobsanids reder ut situationen. Slarvig passning av Kristoffer Andersson. Dvali. Jönsson ner och hjälper till i försvaret också, så står Lobsanids bort en passning i ett fint läge annars för Sestafonis att skapa någonting. Här kommer ytterligare chanser kanske. Dvali, ja, det är fint vägspel. Men återigen en mycket slarvig passning ut mot kanten. Där Kvarsvats ett par gånger nu inom loppet av en minut har stått och väntat på bollen. Är helt fri. Så han får fram den här passningen. Andersson fick den för långt ifrån sin nästa läge. Får en ny chans eftersom Berglund sitter där och vinner bollen igen. Sundin, han släpper Larsson som bröstar fram mot Sundin. Och Niani. Hörnflaggan.
Larsson är där och stör lite grann. Sundin plockar åt sig bollen. Har med sig Larsson. Som försökt hitta tillbaka till Sundin. Stoffer Andersson hade tagit löpningen in bakom Larsson också. Centralt. Får bollen här istället. Till Larsson. Som ju inte har bråttom i nuläget med 7 minuter kvar av förlängningen. Ja, de gick inte på särskilt hett sig. Till slut krympte de bara avstånden med de 4 sista fåningsspelarna. Kommer där igen. Snå åt sig bollen också. Inget mål, Henrik Larsson, men som vanligt, som alltid, oerhört betydelsefull för sitt HF. Ja, det här inlägget är inte alls ofarligt. Garashvili med frisparken som blev väl lång, men ändå blir det en hörna av det där. Bergholtz är ju sist på bollen, men ja, det var märkligt. Men hörna är det i alla fall. Femte totalt i matchen för Sestafoni. Slås på liknande sätt som de flesta hörnor har gjort i den här matchen, det vill säga utom räckhåll för målvakten mot den bortre ytan för att skarvas tillbaka in i mitten så att säga. Vi ser om även den här efterföljande hörnan slått på samma sätt. Det ser ut så om man ska tolka hur Sestafoni har ställt upp sig. Nu kommer löpningar också mot främre stolpen. Bollen går mot den bortre. Benashvili siktade bra med inlägget. Och jag fortsätter att freda sig och där är det offside. Och då är det 4,5 minut kvar. Sen kan Husse Nilsson och övriga börja kolla på hotell i Sarajevo. Skarvar vidare. Lobsanica har fått in bollen. Aptsauri där. Dvali lite avvaktande längre fram. Aptsauri ju längre fram av bollen. Han höll den ifrån. 4 HIF-are. Men till slut studsar det bort mot Henrik Larsson som håller bollen i spel på rätt sida linjen. Henrik Larsson. Ja, det där gör han ju superbt. Henrik Larsson. Hur elegant som helst. Och sen springer Bergholtz dit och snubblar på ett ben. Myra han har varit Sundin sen han kom in.
Rasmus Jönsson brottar till sig bollen. Får domslutet med sig och uppskattande applåder. Och den där klockan som tickade så illvilligt snabbt för HIF förut. Den går väldigt snabbt i Georgien just nu. Bollen ut över linjen. Minuten kvar. Sestafoni kommer ingenstans. Kanske nu då. Nej. Erik Sundin. Stor eloge till Sundin i den här matchen. Inte bara för målet han gör utan för jobbet han lägger ner där uppe. Som han stressar och irriterar och frustrerar Sestafonis backlinje. Erik Sundin. 2-2 skytt i matchminut 100. Det är Soiren när han kom in. Här kommer en kupphjälte. Och nu ställer sig stora delar, i princip alla i publiken ser upp här inne på Olympia och klappar taktfast. För HIF är på väg ytterligare ett steg vidare ut i Europa. Men det är en minut kvar, det är en minuts tilläggstid. På förlängningen har han bestämt sig för domare Kasik från Estland. Så Nilsson är förvånad. En hel minut. Stiger upp ett jubel så fort det kommer en signal nu. Här väntas ju naturligtvis på den sista visslan från domare Kasik. Den är bara sekunder bort. Jabadvali gjorde 1-0 för Sestafoni i 29:e minuten. Nikolos Gelashvili 0-2 i den 32:a. Sen fick vi vänta till den 93:e innan Joel Ekstrand satte 1-2 och tog den här matchen till förlängning. I den förlängningen har Erik Sundin gjort 2-2 i den 100:e matchminuten. Och i och med det, jag vågar säga det nu, tagit Helsingborg vidare. Det väntar en kvalrunda till mot Sarajevo, matchen 30 juli och 6 augusti. Helsingborg har gjort det igen. Vänt, tagit sig ut i Europa med oddsen emot sig. Hade man inte inför avspark, men det hade man fram till den 93:e minuten i den här matchen. En eloge till lagmoralen och kämpainsatsen för HIF som via 2-2 här ikväll mot Sestafoni tar sig vidare. Ni följer Europa League på TV4 Sport under säsongen. Missa inte det. Det var allt härifrån för ikväll. Tack och godnatt. Ladies and gentlemen.
Fel själv. Ja, kör vi då eller? Är vi klara med intervjun eller? Ja, nu klarar vi sen. Både går och tänker jag. Ja, jag hoppas det. Snart. Är vi klara med intervjun? Är du full väl eller? Johan, flashen har du. Johan, har du slagit här? Okej, ja, vad säger du om matchen? Första halvlek tycker vi ger bort initiativet och ett riktigt bollskickligt dag vi möter. Det syns som trillar boll i oändlighet och vi har stundtals väldigt svårt med dem. De får över oss på en sida, vi flyttar in kanske lite för mycket. De vänder ut och kommer fram på kanten och de vill ju använda sina ytterbackar framförallt på vänsterkanten. Men ja, vi har flöjt idag som gör reducerar precis i slutet av matcherna. Det kändes inte som ni fick den där riktiga pressen på dem i slutminuterna av ordinarie speltid. Hur kändes det nere på plan? Vi hade inte press på dem överhuvudtaget i matchen tycker jag. Ja, i slutet på andra hade vi lite press när de backar hem och försöker bevaka sin ledning. Men annars tycker jag vi är efter dem hela tiden. Vi steget efter dem. De rullar in, vi försöker komma in i press. Det är lite för långt ifrån från början. Kommer aldrig in riktigt i pressen. Och ger man så pass skickliga bollerare så mycket tid på bollen så kommer du aldrig nära. Var det det fina resultatet på bortaplan som kanske ställer till det lite för eller inställningen i den här matchen? Ja, det är inget fel på inställningen. Det ser du. Jag menar, vi kämpar till absolut sista sekunden och sen gör vi ett mål i förlängning också. Så inställning kan man aldrig klaga på. Vi kan väl säga att det var tur att vi gjorde två där bort. Mm. Någonting helt annat nu, Zlatan Ibrahimovic. Jag pratar inte om Zlatan, vi pratar här om UEFA-cupmatchen här. Om du pratar inte om Zlatan då, om det är hur att komma till klubben Barcelona. Vi pratar om matchen som har varit här idag, så att det är det vi pratar om här idag. Tack så mycket. Tack. Är det onödigt för oss? Varför då? Ja, vad säger du om matchen? Första halvlek tycker vi ger bort initiativet och ett riktigt bollskickligt dag vi möter. Det syns som trillar boll i oändlighet och vi har stundtals väldigt svårt med dem. De får över oss på en sida, vi flyttar in kanske lite för mycket och de vänder ut och kommer fram på kanten och de vill ju använda sina ytterbackar framförallt på vänsterkanten. Men ja, vi har flöjt idag som gör reducerar precis i slutet av matcherna. Det kändes inte som ni fick den där riktiga pressen på dem i slutminuterna av ordinarie speltid. Hur kändes det nere på plan? Vi hade inte press på dem överhuvudtaget i matchen tycker jag. Ja, i slutet på andra hade vi lite press när de backar hem och försöker bevaka sin ledning. Men annars tycker jag vi är efter dem hela tiden. Vi steget efter dem. De rullar in, vi försöker komma in i press. Det är lite för långt ifrån från början. Kommer aldrig in riktigt i pressen. Och ger man så pass skickliga bollerare så mycket tid på bollen så kommer du aldrig nära. Var det det fina resultatet på bortaplan som kanske ställer till det lite för eller inställningen i den här matchen? Ja, men det är inget fel på inställningen. Det ser du. Jag menar, vi kämpar till absolut sista sekunden och sen gör vi ett mål i förlängning också. Så inställning kan man aldrig klaga på. Vi kan väl säga att det var tur att vi gjorde två där bort. Någonting helt annat nu, Zlatan Ibrahimovic. Jag pratar inte om Zlatan, vi pratar här om UEFA-cupmatchen här. Om du pratar inte om Zlatan då, om det är hur att komma till klubben Barcelona. Vi pratar här om matchen som har varit här idag, så att det är det vi pratar om här idag. Tack så mycket. Tack. Hej.